Ja, Zlatan har ju varit med om en hel del öden och äventyr och många olika skador. Inte minst när han 35 år gammal åkte på en korsbandsskada i Manchester United-tröjan och hela karriären var hotad. Och tidigare i vår när han skadade knät i Milan-tröjan och därför missade sommarens EM-slutspel med landslaget. Men gång på gång så har han liksom tagit sig tillbaka och en som har riktigt bra koll på Zlatans fysik, det är den här mannen. Nämligen sjukgymnasten Rickard Dahan som arbetat med Zlatan i flera perioder under hans karriär. Bland annat i landslaget 2010 till 2016. Just nu så befinner han sig på landslagsuppdrag med Färöarna som han numera jobbar för och som imorgon spelar mot Danmark i Köpenhamn. Välkommen Rickard. Du är du själv förvånad över att Zlatan nu drar på sig landslagströjan igen vid 40 års ålder? Nej, han har väl slutat förvåna oss allihopa i det här laget. Nej, det är jag inte. Du, hur unikt är det att en fotbollsspelare har varit med om så här många skador, uppnått en sån här ålder och ändå lyckas vara kvar på planen? Det skulle jag tro är väldigt unikt. Och han är ju unik. Så att, men behålla den fysiken och den kvaliteten så långt upp i åldern, det är imponerande, det tycker vi väl allihopa. Och det är ju naturligtvis en del fysiska aspekter, men det är väldigt många mentala aspekter också. Och du har ju en lång historia med Zlatan, du var sjukgymnast åt honom redan 1999 i Malmö FF. Vad är det som gjort att just ert samarbete blivit så långt och framgångsrikt? Han hade inget val till en början, så var jag sjukgymnast i Malmö FF, så han fick ju nöja sig med det till en början. Och sen handlar ju, det handlar om att bygga upp tillit och förtroende, och många spelare tyr sig ofta till dem de träffar tidigt i sin karriär och som lär känna deras kroppar, deras fysik och deras skadehistoria, och så har det varit här också. Och med din kompetens då, hur tänker du, hur länge är det rimligt att fortsätta upprätthålla den här nivån för Zlatan? Jag säger som Mino Raiola gör och så många andra, det är han själv som bestämmer det egentligen, och jag är ganska säker på att han inte kommer att fortsätta om han inte känner att han tillför någonting, och det gör han ju verkligen fortfarande. Bra fysik alltså och en riktig vinnarskalle är han. Hoppas att det går riktigt bra för Zlatan och hela laget ikväll. Rickard Dahan, tack så mycket för att du var med oss i Efter 5.